Det var en gammal bekant som var tillbaka på isen idag. Det kändes nästan som ett nyförvärv att se dig ute på isen. Ja, det, det var ett tag sedan. Det är väl nästan nio veckor sedan sist jag spelade match. Så det var, ja, det var skönt. Det var, det var länge sedan, det var för länge sedan. Men det var kul. Du såg ju väldigt sugen ut och du, du satte igång med din fart och ditt fysiska spel direkt. Mm, jag försöker bidra med det jag, det jag är bra på och det är väl det. Så Det, ja, det är väl ungefär så jag ska spela. Mm. Vad tycker du om lagets insatser då? Jag tycker vi har väldigt mycket rätt i, egentligen genom hela matchen. Vi, jag har ju sett väldigt många matcher från sidan nu och det, vi har inte riktigt spelat bra i 60 minuter men idag gör vi faktiskt det och då, då går det så här. Det gick lite väl lätt också kanske, Ni puckarna trillade in till höger och vänster så 4-0 redan efter 22 minuter. Ja, men det, det är väl roligt. Det, det, gör inte oss. det har gått emot lite grann nu på slutet, vi har inte fått in puckarna. Så. Förhoppningsvis så vänder det nu, så det ser vi fram emot. Om du tittar tillbaka på det som har varit här och stått sidan om mycket, vad, vad har du gjort? Jag har, ja, jag har ju mest väntat på, väntat på operationer och lite sådana grejer. Och sen har jag kört mycket gym och cykel. Och, äh, det, är, det är långt tråkigt att vara skadad, det är inget man, det är inget man önskar. Men du har varit på is här, du har väl gått, man har sett dig lite till och från och så har du kört för fullt sista veckan har du väl varit här? Va? Ja precis, det är, jag har fått tillåtelse att köra från nu någon vecka tillbaka för fullt och fullt. Det är ju alltid skönt att kunna vara så, så nu, nu tror jag, jag är tillbaka helt. Vad blir det jobbigaste när man kommer tillbaka till match? Det är nästan som att komma tillbaka till en försäsong egentligen ju. Det är väl det här tempot och man har inte riktigt i sig men det går rätt snabbt tillbaka någon, någon period, sen är man där igen känns det som. Så det är ändå helt okej. Okay. Nu är inte du den stora poängmaskinen i det här laget men 0,95 har laget haft utan dig i poängväg för hela laget. Och Långt över två med där i laget, vad säger du de om det? Ja, det hoppas jag inte beror på mig för då har det något allvarligt fel men ja, det är väl som stick.